Hoppas att det är fett bra med er. Idag åker vi här i Bohjön. Alltså den var fin för 2 sekunder sedan. Sen så saker hände, okej. Det var 150 bilar. Andrew tåg glädde in och bara tjena, det hörde. Ja, det slutade illa. Det slutade med att bilen ser ut så här. Det är galna grejer. Idag är galna flat. Jag hoppas att det är jättebra med er. Vi ska göra roliga saker. Vi ska göra det förhoppningsvis. Jag vet inte, det kan bli skittråkigt. Jag har fått att vi ska köra lite runner. Drag. Vi börjar närma oss ut av spelet. Och då finns det ju runner som det är, som är den här runner-klassen. Vilket är nice. Och det är den här med mycket så här, poliser, mycket fly från sånt, mycket sånt gott. Och vi har ju rätt bra runner-tjenare på snor, runner-bilar. Men jag tänker köpa en ny för att vi har jättemycket pengar. Och vi vill ju se alla coola bilar som finns i spelet, eller hur? Så vi ska köpa en ny runner-bil idag. Jag är jättetaggad. För att jag hoppas att det finns någon bra och snygg runner-bil. Jag vet inte vad som finns för att är det liksom. Vi har Land Rover, nice. Vi är taggad på livet, nu kör vi här lila. Och kommer alla bilar vara lila för att vi kör som dress eller? Ja, det kommer vara coolt. Okej, vi ska välja runner-bil då. Must är det, skulle det nice grejer. Ford Mustang GT, alltså kan man få den så att den ser ut som den ser ut i heisten eller? Jag vet inte, i så fall vi vill köpa det, alltså utan tvekan. Annars har vi Challenger, det är ingen tokig rackare. Det är faktiskt mäktigt. Carrera, alltid soft. Inget så här superspeciellt. Alltså, vi har ju redan Porsche 3. BMW. En snabb ny Porsche. Vi har ingen turbo Porsche, det var faktiskt lite kul. Annars finns det megatruckar. Det hade varit coolt att göra sådär som var målen och guldig. BMW M5, åh, det känns som en bra. Det känns som en bra rackare. Det skulle du definitivt kunna köpa. Panamera Turbo finns också. Nej, vi har en sån offroad. Och sen så finns det alla derelicts. Jag känner för den här, vilken var det? Vilken Mustangen. Ifall vi kan köpa Mustangen och göra så att den ser ut som den gör i, vad heter det? Åh, kolla. Så att den ser ut som den gör i heisten. Ni vet heisten är snodd ut regeran. Alltså ifall man kan få det så ser ut så, då snackar vi bil alltså. Men gud, vänta, hur mycket nitro har vi på den? Jaha, vi bara dit. Jag trodde att hela vägen bara åkt. Alltså den ser ju bra ut. Den ser ju bra ut. Nej, vad viktigt, vad viktigt. Okej. Vi ska bort till garaget och pimpa upp den. Men jag gillar Mustangen. Jag tycker om Mustangen. Jag skulle inte köpa den i verkligheten. Alltså inte för man hade pengar för det. Jag vet inte, det finns då. Men eller? Mustang är fett nice ändå. Kanske skulle det alltså. Men det känns som att man såhär famnar in en såhär stereotyp ifrån att köpa en Mustang. Eller? Man kanske inte gör det. Alltså hade jag varit 50 hade jag köpt en Mustang tror jag. Men jag tror nog, eller? De är snygga, alltså de är ju snygga. Kanske hade kunnat köpa mig snöjd alltså. Jag vet inte, Tames hade ju drömmen. Han hade ju, han fick ju låna en orange Mustang i en hel sommar. Det var typ 2-3 år sedan någonting. Alltså det var ju sjukast jag hade med dem. Ja, det går inte att ha dem redan tonade. Det var ju sjukast någonsin alltså. Men fett häftigt. Just det, Tapes av svensk kanal. Det har säkert sett det, men kolla in Tapes spel alltså. Sköna Overwatch-videos och allt annat alltså. Vi har gjort några videos upp. Så jävla trevligt som det. Men han hade en Mustang. Alltså det var ju drömmen. Det var legit det bästa man kan tänka sig alltså. Jag undrar dock nu. Hur gör vi för att få den så att den ser ut som den gör? Ni borde säkert se en bild på den här. Hur den såg ut i heisten liksom. Det är så man vill ha den. Vi måste få till där. Har vi köpt rätt på bilen? Så det är som nästa fråga liksom. Ni fattar vad jag menar. Är det grill? Och det här kanske. Nu kanske det börjar likna. Det finns en svart här. Det här kanske är. Det kanske är restricted by front bumper. Eller? Vad förvirrande. Jag får sätta på den här. Vi kan sätta på canardstål. Ja, det kan vi. Är det så här den ska vara? Nej, det tror jag inte. Jag tror den ska ha frontbumper på. Jag tror den ska ha den här frontbumper. Och grillen. Jag tycker mer om den här grillen, men jag tror de här som lyser grönt. Så då tar vi dem. Huven. Kör vi den här, alltså cool ut. Canards kan vi inte ha. Splitter. Sätta på den här då. Alltså Mustang, jag är inte. Vänta där. Oh, vänta. Det är nu det kanske händer. Det är nu det händer. Kolla, det är front fenders. Det är dom, det är nu biffigheten kommer in. Kolla, ja, oh my god, det ser ut som den, kommer se ut som den. Men det finns ju, Mustang har, alltså jag har inte förstått mig bara, för någon som vet. Men det finns ju någonting som heter RTR. Okej, kolla, här vi ska hitta några. Det finns jättemånga såna här RTR-fälgar i det här spelet.
RTR, vart har de, vart har de, vart har de? Här! Mustang RTR heter de. Ser du hur snygga de här fälgarna är? Alltså de är äckelsnygga. Alltså jag vill ha det här på varenda bil i hela världen. De är så snygga. Men det är ju bara Mustanger, alltså kolla på dem. Det är ju bara Mustanger som har dem, eller? Eller har jag fattat det rätt? För man kan ju inte sätta på RTR-fälgar på en Lamborghini. Det går ju liksom inte. Men varför går det inte? Jag förstår inte, jag tycker att RTR-fälgarna är så jävla snygga dock. Jag älskar dem jättemycket, alltså de är sjukt fina. Vi ska biffa upp här, brake discs. Vi tar... Jag ser fattat att det är de... Det här är de vi har. Ta på de här, lite hålet så här. Ost. Får lite trypofobi. Och sen så kör vi på, vi kör på svarta för att safea. För det vi ska ut efter är att vi ska göra så att det ser ut som en heisten. Och då behöver vi... Vad är det här de som hade påbörjat sen? Då behöver vi ha... På grått och sen grönt. Så vi skulle få in lite gröna detaljer behöver vi få in. Det vore riktigt nice så kan vi få in det. Vart har vi fälgar? Åh nej, nu har jag glömt bort vilken fälgar vi hade. Ja, jag hatar den. Alltså varför har de inte gjort så man... Var de här eller var de här vi hade? Om jag ser likadan ut. Är det de här då? Ja, det är det. Ja. Alltså gud, det är så jobbigt att man inte kan sätta på fälgar på fram och bak samtidigt. Jag fattar inte varför man inte kan göra det. Varför måste man göra det jättekonstigt? Det var ju så i 2015 också, var det va? De här fälgarna är lite för stora, va? Vi sänker ner dem en storlek, alltså. Rims och sen rim size där. Så det är mycket bättre ut. Men den ska ju se ut som den gör i heisten. Så jag vet inte om de här speedhunters-grejerna passar jättebra, men vi köper det. Och sen här, trunk lid. Kolfiber, det ser bra ut. Då har vi lite RTR. Spoiler vet jag inte, den hade ingen sån här spoiler. Varför spoiler hade den en sån här spoiler? Det känns inte som någon dock till, eller? Hade den en sån här spoiler? Varför spoiler kan vi den haft? Kanske bara den här då. Eller? RTR, vi kör på den. Och sen så skriver vi här. Så där, klappat och klart. Fina grejer, diffuser. Vad kan man, wow, så snackar vi alltså. Här fanns ju diffuser så att det skriker om det. Vi kör på den här och lappat och klart, behöver inte vara så mycket svårare än det liksom. Okej, exhaust, avgasrör, vad kan vi. Det fanns något riktigt biffigt där, den här tycker jag. Får vi på båda sidor, ja det får vi, nice. Okej. Kan vi ändra front eller bumper? Det kan vi inte va. Okej, så finns ingen bumper där bak. Spännande, spännande, rear fenders. Och vi har det alltså, vi har RTR. Ser bra ut, och kolla skönt att däcken åker ut också. Om inte så här blir fastare in och ser jätteful ut. Sideskirts kan vi sätta på RTR också. Okej, då är det bara frågan hur. Nä, vi låter dem stoppa. Hur det här blir, kolla. Paint and wrap, är det här det händer eller? Snälla säg att första är den här som det ska vara. Snälla, oh my god, det är det. Är det här need, det är need for speeds. Hoho. Åh, jäklar! Åh, jäklar, vilken är snyggast den? Den här var lite glansigare. Jag tycker nog mer om den här, eller? Den här hade bättre stripes dock. Den här var vit. Och den här var... Den hade för mycket speedhunters, eller? Den hade speedhunters-grejer, jag tyckte inte om dem så jättemycket. Gud vad jobbigt, alla var ju snygga, men alla hade ju sina nackdelar och fördelar. Ja, för mig står det mellan den här och den här. Jag tycker den här är snyggare. Men jag vill ju ta den här, men vi ska ta den här. Okej, okay, nice. Alltså det här är ju mäktigt hörni. Den ser ut som den ska se ut alltså. Åh, vad snygg den här. Alltså det här ser ut som en mördarbil. Alltså den här ser ju farlig ut. Alltså man skulle inte vilja mucka med sån här. Man skulle inte, det ser inte ut så här från handen i verkligheten. Men den ser sjuk ut. Okej, sådär då. Och så är det inga värdet här eller någonting. Utan vi är klappade och klara och redo att dra. Så jag ska ta det förbi modkoppen snabbt och sen så ska vi dra och möta upp The Broker. Det kommer bli fett viktigt. Alltså, jag på riktigt håller på att dö. Alltså, är det här... Alltså... Det här är inte okej. Okay. Det här är ju inte okej, okay, hörni. Det här är inte okej. Okay. Alltså, det här ser för bra ut. Det här ser för bra ut. Det här är inte okej. Okay. Alltså, kan ni kolla... Okej, först och främst. Det här älskar jag. Att när vi satte på den här bumpern... De lyser grönt, alltså de funkar, det lyser liksom. Och det är ingen som kommer så stock ut, man får lägga till det själv. Jag älskar det, jag tycker det är asnice.
Jönsson slår med sådana saker. Spoilern vet jag inte. Jag vet inte ifall jag... Det får inte duga. Men jag vet inte. Alltså, det vore skitkul ifall de skulle lägga till... Skjuta mig gärna. Ifall de skulle lägga till mer sånt i GTA. Alltså att man typ såhär, när man pimpar om bilen så lägger man till saker som... Typ kan, ja men typ sådär, det lyser där fram eller typ, det borde finnas en spoiler man kan lägga till som åker upp och ner automat och sådana saker. Jag tycker sånt är jättekul och jag älskar när man, när bilen liksom såhär påverkas internt, eller jag vet inte om man ska förklara, men typ som nu när du har lampor där fram, extra, alltså det ser så snyggt. Alltså den här bilen är, den är drömmig alltså, riktigt drömmig. Oj, vår bil på 286, eller vad ligger vår bil, 272, 310 rekommenderat. Oh no. The broker requested a meet. The broker requested a meet despite your house cover being blown. Knowing her, she has an assignment that will help you against the house. För vår cover blev ju fett blåst förut när vi körde. Så galna grejer. Det var ett tag sedan vi körde med the broker alltså. Alltså den bilen, vår bil är så snygg. I have your next assignment. You best be ready. My cover is blown, remember? No need for cover anymore. Time to move against the collector. I don't care about the collector. We're after Lena Navarro. Take out Navarro and the collector falls. We both get what we get. I'm sending help. You'll know who it is when you get there. Okay. Coolt. Så vi ska, det är dags att slutspelat nu. Nu är det dags att bara köra hårt alltså. Okej, vi ska bort hit alltså. Career mission. 3-10. Jag hoppas det kommer gå bra trots vår bil som är inte on top, om man säger så. Det vore skönt för att det går bra ändå. Vi ska bort dit. Hur långt är 200 meter lite framme. Hello. Hoppa här. Jag är taggad, Får se vad jag ska göra. Jag gillar bilen så mycket då. Vi måste göra lite snabbare. Hey, you the guy? Yeah, not so loud. You never know who will listen. Yeah, you're definitely the guy. Varför är vår bil så låg? Har han alltid varit så låg? What the fisk, vad skull? Nej. We have a few house servers. Vad konstigt. Åh, jäkla, värsta uppdraget blev nu, hörni. Vilket ska vi ta först då? Ska vi ta den här då? Wouldn't be here if I wasn't. Name's Jess, by the way. Vår bil är för låg, va? Ja. That's a drifting league, right? Kommer vi ta den och köra med Mac? Yeah, he proved he's a true warrior for the car. Good soldier. And you sure you can, I don't know, hack into these things or whatever you do? Please, any script kiddie can crack a firewall. This is a full-on digital infiltration. All I need you to do is keep the car steady. Okay. Okay. Så vi håller upp och hjälper honom att hålla car steady medan han hackar och det. Stop here. Fett coolt. Men det är underground stål, jag gillar det. Jag gillar man såhär... Got it. Okay, hopen. Let's go. Ja, oh, det här är viktigt. Det här är viktigt. Fett nice vi köpte en ny bil för här. Det är fett nice med en ny bil för här. Men okej, okay. Vi måste ju hoppas att vi tar rätt väg. Jag är inte helt säker på vilken rutt som är bäst man kan ta. Det är ju 5-6 stycken sådana här. 6 stycken ska vi ta. 40 sekunder kvar. Kan bli tajt. Vad är det som är weird? Vad är det problem? Mensa framme. Oh. Nej, sluta. Inte okej. Okay. Okej, okay, sådär. 22 sekunder kvar, jag hoppas att jag klarar det. Jag är inte helt säker på att jag kommer kunna göra det, för att vara helt ärlig. Så nästa steg. Okay, just like jag såg, det är så RTR där framme va? Just det, för att vi sätter på. Men RTR typ som typ säger Rocket Bun, är det någon sån här aftermarket kit liknande grejer? Som någon, alltså är det här verkligen den bästa rutten vi kunde tagit? Vad gör vi sen efter, alltså... Jag är lite fast med den nu, men vi får hoppas att den funkar. Men jag säger, här är lite som typ så Rocket Bunny. Alltså såhär aftermarket kit som har såhär fälgar, som har allting för bilen. Är det typ någonting sånt för Mustang? Det känns som det är så, jag är inte helt säker. Ifall det är någon som har koll så som sagt, jättegärna kommentera. Åh nej, vi ska ner. Åh nej, nej, nej. 24 sekunder är okej, men alltid är jättevärdefullt. För vi ligger under med vår bilnivå. Vi ligger på 272, vi ska på typ 310 någonting. Vi ligger jättemycket under. Och tiden är knapp och vi ska så långt. Roger. Kom igen, gasa. Ja, let's go. Alltså jag gillar dem fett mycket. För vi körde ju med shiftlock och dem i början. Det var de vi körde i början av driftspelet med liksom, när vi började drifta. Och det är askul. Och sen så nu så bara... Är vi tillbaka och exporterar dem. Vad hände? Everything's all right. Still getting stand tracking on those cars. Don't like the sound of that.
Okej. Okay. Det verkar som att jag vet inte vad som händer. 45 sekunder på oss och vi ska... Alltså, jag hoppas vi kan klara den här. Jag är inte säker på att vi kommer kunna göra det. Men bilen är snabb. Men vi är ändå i slutet av spelet nu, så det gäller man har inte nog snabb. Man måste ha den snabbast liksom. Ni fattar. Okej. Okay. Jag försöker stänga och ställa så här så vi är redo att dra sen. Kör. Kom igen. Okej. Okay. Damn it, I think I tripped something. Oh, damn nej. It. Screw those servers. We're getting out of here. Oj, vad som hände? Det där var snabbt allting. Åh nej, vänta. Ska vi skippa serverna alltså? Reach escape point. Jaha, så det är ingen... Vi skippar serverhackant alltså. Oh no. Okej, okay, vi har precis hjälpt oss. Hello, hörni! Nu blir det dags att testa vår nya bil. Nu blir det dags att testa vår nya bil, vänner. Vad var det som hände? Oh lord, vår attack gick lite snabbt. Hur många fick det? 3-4, men det räcker inte alltså. Åh, tjena du polisen, du flög ifrån. Okej, okay. Verkar som att fick någonting ändå. Breaking reactions, hell even road conditions. What the hell could they be doing with all this? Oh! Nej, det där gjorde ont. Det där, ingen vill på oss nu. Okej, okay. Oh, det här kunde se till att... Men vad läskigt som har koll på allting. Bara såhär, weather conditions, vägunderlaget, ifall någon har druckit kaffe i morse. Alltså, ni fattar. Vad sjukt. Fett coolt ändå. Okej, 50 sekunder. Go. 11 kilometer. Wow, vi ska långt hörni. Tur det var bra bil för jobbet. Åh, tjena Corvette, nu är läget. Ska du in i någon bil? Nej. Right River. No. No, maybe. Cool. Åh, jäklar. Hej då Corvette, ha det bra. Åh, vi kommer igen. Okej, 10 kilometer. Kom igen. Jag är jätteglad för den här bilen, jag tycker den verkligen är asnice. Jag ska ta och göra det så att den flyttar off-cam, så ska jag uppgradera den så att den kommer upp typ till 300 eller 399 hållet liksom. Det kanske inte är 399 max, men så att det kommer upp en bra bil, så att vi har liksom en jättebra runner-bil som alltid kan använda. Och det här känns som en nice runner-bil. Och det är liksom officiella Need for Speed Payback-bilen också, det jag gillar. Så att det här är det man såg i trailers liksom. Det här är Need for Speed Payback. Det här är ju Need for Speed. Vi fick några lova. Jag är nöjd. Åh nej! Vi fick strikes. Åh nej, en till. Men vi fick vad vi lovade. Alltså när vi såg trailern på E3, då var det exakt det här man såg. Och det är exakt det vi fick. Och jag är fett nöjd med det. Det var... Ja, jag tycker de har gjort ett bra jobb ändå Ghost Studios. Eller Ghost Games med Payback. Jag gillar Payback, men det är mycket saker att kunna göra bättre som jag känner. Men de höll vad de lovade. Ni ser, de höll verkligen vad de lovade. Det är jävla mäktigt dock. Alltså jag älskar det här med slangen. Kan vi smocka in dig? Nej! Nej, jag knäffar för oss. Jag tror att vi ska kunna smocka in... Vänta, vi ska hitta åt. Hej då, ha det bra. Jag vet inte vart du ska snacka till polisen. Han bara tror jag kunde följa efter sådär. Tjenare hörni. Allt bra eller? Sluta. Varför åkte jag med dig? Nej, sluta. Jag vet inte, okej. Det här är illa. Det här är illa. Det här är inte bra. Det är 150 poliser här. Vet du, jävlar. Jag kan säga så. Vad var det där? Nu är alla borta. Nu är alla kvar där bak. Så det kan gå, det där gick snabbt hörni, det var inget snack om, så det bara hände. Ingen aning vad det som hände, det var saker man sker, eller saker man sker. Nej. Vad? Jag trodde... Jag vet inte hur vi hamnade i den situationen. Jag hamnade i sån här zon när man bara sitter och kör. Man tänker inte på vad som händer. Det är bara så här meditativt stadie liksom. Och så bara... Jag bara vaknade till. Jag bara 75 stycken bilar som bara stod... sjukt. Alltså vi var inbokade. Jag trodde vi torskade. Jag trodde vi förlorade på riktigt. Men vi höll det så jäkla hårt alltså. Vilken tävlig bara tur. 22 sekunder. Vi behöver gasa. 15 sekunder. Och kom igen med slangen, nu behöver vi hjälpa dig. Och vi är precis i målet, 15. Jag tror vi har det. Kom igen. 10, 9, okej, vi klarar det. Escape, 4 minuter och 45 sekunder. Eller långt. 25 000. Fick vi lite speedcards? Vi fick det, hoppas på bra grejer. Så vi kan 11 på breaks. Kommer jag ta bort vår bonus jag har eller? Ja, det gör den. Så då tar vi inte den. Trading. Med en bonus på carbon eller det. Okej, mäktigt. Alltså, det här var galet uppdrag. Vad händer nu då? Daily challenge complete, drive to destination, 500 meter bort dit ska vi. Tackar. Bilen också är rätt grym. Och den här bilen är på riktigt den bästa någonsin. Jag tycker jättemycket om den här med Jess. De är fett roliga, hon är såhär chill.
Det är så här, träffa roliga människor. Man kör med polis. Jag tycker de är jätteroliga faktiskt. Jag ska säga att drift racing och runner är mina favoritklasser. Alltså. Offroad också askul. Kul det där Need for Speed, men det är okej okay, liksom. Oh, yeah, yeah. That's convincing. What? Yeah, yeah. Bara okej. Quest time progress. 2 stycken uppdrag avklarade. Åh, vi närmar slutet då. Vi ska köra 3 sen. Jag blir nervård i base trip med bra grejer. Och hey, nu är det ingen broker där. We couldn't get to all the locations. So I heard. Stand by. Once underground soldier find anything useful, I'll contact you. You're welcome. Okej. Okay. Cool, då har vi en plan. Kommer det fett nice. Nästa gång vi hittar på någonting annat kul. Tills nästa, handen med vi syns. Hej då.